blir förbannad när du anklagar mig för saker. Kommer här med dina myteri... Får googla på, för jag tror de har gjort om receptet på typ Wands och skit här. Oj, tjena. Hur man börjar med SoundCloud, så vi får se. Ska vi börja med att göra lite skit? Jag tar lite hallons först. Folk då skrev i kommentarsfältet istället för i den länken som jag sa att ni skulle skriva i. Så jag läser bara frågorna som hamnade då i länken. Mr. Rabbi, hello! Are you home, Mr. Rabbi? Och jävlar vad läder. Jag låter dig. Jag går upp en våning. Oh. Och de två som fått flest röster är... Oh! Trycker! Wow! Oh, City of Love! This is an NPC. Där har vi en kista, för då kan vi slänga grejer på varandra också. Ready? Oh, jävla äcklig. Blott. Men vad är det där då? Jag vet inte. Det låter jättekonstigt bara. Jag har börjat resa runt. Hitta Dino och allt annat skumt. Klättrat har jag gjort. Jävla tryck. Det beror på lite vilken typ av animation man skjuter med. Åh, en sån där smarrig McFiggen, tack. En McFiggen, tack. En McFiggen kommer strax. Varsågod. Exakt. Nej. Jag åt upp någon. Cash in treasure. Du är framme där vid land. Ja, det är strax. Då kan du hoppa ur traktorn. Ja, just det. Absolut, det kan du göra. Prata ett gamla kärleksliv. Gud, vad du flåsar idag. Har du ingen puffskydd på din mick? Jo då. Ja, kan du sätta dit här? Nej, men det är inte flåset, det är själva diskmaskinen. Den känner att... Diskmaskinen som låter... Okej. <Okay. skratt> Hej och välkommen till Dual DG med Extra. Den jag sett nu är lite klipp från året som har gått. Just nu så är jag inne på Majera 2. Där står jag i en fjollig position. Jag vill tacka er alla som har varit med under året och kommenterat och tittat, och förhoppningsvis så har jag haft säg hej till Valpott. Hej! Fru Korgi, okej. Okay. Nej, men alla som har tittat, kommenterat, ja, tryckt tummar upp, alltså allt. Jag tycker det är jättekul, och det är också därför man håller på med YouTube, för att folk tittar, för annars känner jag att det inte hade varit så jävla roligt. Så än en gång, tack så mycket. Okej. Vad har varit ert favoritklipp på kanalen under året? Är det något så här speciellt minne ni har som känner, där garvar jag as mycket, eller det där tyckte jag var väldigt intressant, eller något sådant, så skriv det jättegärna i kommentarerna. Så kör vi på ett år till här och hoppas att det blir minst lika bra som tidigare. Det är snart uppe i 40 000 subscribers, så det blir väl nästa gång jag hittar på något lite speciellt. Det är väl en 500 subscribers kvar ungefär. Det här hålet måste lagas. Tack så mycket för att ni tittar på det här klippet, och tack så mycket för att ni har tittat under året. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej hej!